Susan! Hej allihopa och välkommen till den här videon där jag tänkte bygga en rymdstation. Eller alltså, inte en rymdstation, men liksom... Ja, vad den heter. Så det första vi ska göra är att göra det här till ett bostadshus och... Och Quakes ska det finnas. Skalvzon, naturligtvis. Och... Jo, jag såg på Sims Community att de hade visat hur man kunde bygga en tomt så att simmen kunde bo under en dome med de här nya genomskinliga taken. Och jag tyckte så här, ja, det var lite häftigt. Och sen så tyckte jag så här, men det där ser ju ut som på en sån här rymdbas i ett spel. Om ni har spelat Space Colony så skulle ni känna igen det. Så det tänkte jag. Jag blev såhär, jag måste testa att göra det. Så ska vi se om vi klarar av det. Och vi kör så privat. För det här, det ska vara i rymden. Där. Eller åtminstone mitt ute i öknen är det tänkt det här. Så att the backstory är att några modiga simmar har minsann lämnat jorden. Eller åtminstone lämnat civilisationen för att testa att bo i en... ja, bo i en sån här rymdbas. Ska vi se. Vi tar det sen. Jag vet inte vad det ska vara. Men tanken var i alla fall att man skulle kunna ta ett sån här runt tak på något sätt. Och alltså jag måste bara testa att sätta ut det och se hur det ser ut. Om man gör det så här stort. Och sen... så här kupolaktigt. Så ja. Kolla vad snyggt. Och sen ta en... Åh, kolla det här. Det här ser ju verkligen så här rymdigt ut. Så. Kolla! Ett litet habitat. Där inne kan man ju bo. Eller ska det vara så där? Nej, absolut inte. Kanske så här. Fast jag tycker det här var rymdigare. Fast det här stör mig. De här... kanterna här. Men ja, det får bara vara nu så här. Vi flyttar den här hit. Jag undrar hur det här kommer funka egentligen. Och de hade gjort så här en tunnel in, men det tänker inte jag göra. Jag tänkte testa. Jag har ingen aning om det här kommer fungera. Men man brukar kunna bygga rakt igenom tak så här på det här sättet. Nu ska vi se. Så. Så där. Så det här är alltså då en luftsluss, förstår ni. Jag älskar Sims. Man kan göra så mycket konstiga saker. Så. Nu är det är rymden. Det är mörkt här. Förstår ni? Så. Och den har kanske en tomt. Eller en tomt. Ett golv ovanpå sig. Som tak. Då ska vi kanske ha en matta på det sättet. Nej, inte en matta. Jo, kanske. Jag vet inte. Jag vet inte, G. Sådär, bort med den. Det här ser inte alls bra ut. Nej, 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 nej. Men jag bara tänkte så här lite skrovligt, men absolut inte. Vi testar den här istället. Så. Och det blir ju ingen speedbild så. I alla fall inte just nu. För att jag kör ju i vanlig... Nu ska vi se. Och sen så måste vi ha dörrar. Inga nya dörrar med patchen. Minsan. Ja, men vi tar sån här dörr. Det blir jättefint. Kolla, och det här rummet ska ju inte vara... Oj. Vänd på den. Så. Nu ska vi se, hur högt är det? Det är det minsta. Det är bra. För det ska vi ha, förstår du. Sen har ni... Alltså, kan ni sätta ut såna här? Jag fattar inte hur man sätter ut dem. I don't get it. Jag tror att man måste så här ha ett rum ovanpå. B kan man bygga med. Så här. Typ så. Nu ska inte jag ha den där. Men bara för att jag vill kolla om man kan sätta ut den här då. Nej. Alltså hur sätter man... Alltså hur funkar det här? En fris? Ska jag ha tak där uppe eller? Vad är det här då? Nu funkade det. Men om jag tar bort... det här rummet. Då, ja, men då är den kvar.
Är det någon som förstår hur det här fungerar? För jag gör det då inte. Och nu är kvar någon hisklig... Så. Bort med det. Och så ska vi ha en bra textur för rymdgrejer. Jag tänker så här, finns det en i metall liksom? Den här kanske, modern träpanel. Den är lite metallisk. Kanske om det finns en annan färg. Så där typ. Kolla vad rymdigt det vart. Och så sätter vi det på insidan. Nej, nej. Och på insidan. Åh, kommer ni ihåg? Jag tror det var i typ Sims 2 eller någonting. Så fanns det så här som såg ut som tyg på. Som man, med knappar. Så där, som typ en soffrygg liksom. Jag för mig att det fanns till vägg. Men inte vet jag. Om jag kommer ihåg rätt. Vad är det här för något? Nej, jag vill ha liksom... Jag vill ha liksom så här tygaktig typ så här. Fast det här det skulle kunna vara någonting kanske eventuellt. Det lär inte finnas tyg här. Här är ju klinkers. Tapet. Hemligstämplade väggar. Nej, det är inte rätt. Det är inte vad jag vill ha. Alltså sånt här är ju alltid lika svårt. Kanske... Nej men det är inte den. Den här kanske... Nej. No. Nej. Alltså jag tror att det där är det bästa man kan ha. Och sen så kör vi ett sånt här golv. Sånt. Sådär. Fint ska det vara. Så. Oj, man måste ju komma in där också. Punkt. Sådär. Nu borde man kunna gå in i luftslussen. Här. Jag vet inte om man kan det. Men kolla. Alltså. Åh, jag var så orolig att de skulle. Att de inte skulle ha tänkt på att. Att de här taken skulle fungera så som jag vill. Men det här är ju asbra hörni. Nu så kunde man inte göra sådär. Utan. Vi vill ha så här runda. Tror jag. Så här är liksom, här kommer man in på själva rymdbasen. Sen så här kan vi ha så här typ ett, här kan man kanske sova eller så där. Yes, this is going to be very nice. Kanske att man vill ha den lite mindre så att man inte känner sig så himla, ja, jag vet inte. Hallå, flytta på. Kan jag få flytta på den? Tack. Tack, tack. Så här. Och sen måste vi ju ha en liten korridor. Det här, alltså kolla här nu. Det här. ni anar inte hur bra det här blir. Vet du? Åh, herregud. Det här blir ju inte så jättebra. Ja. Jo då. Det blir jättebra. Den här korridoren blir så här smal. För vi behöver inte ha den så tjock. Så. Och sen bort med den där grejen. Och så ska vi flytta på den här. För det har varit inte bra. Jaha. Okej, okay, den kanske... Ja. Nu har dottern ätit färdigt där. Det är fara och färde. Så där. Nej men, den går ju inte in i mitt sovrum. Det är ett sovrum bara så ni vet. Jag har bara inte... Ja. Så där. För då tänker jag så här. Då kan man... Oj. Sängar. De här... är ju rymdiga. Det är ju såna här sängar man antagligen skulle få sova i rymden. Kolla, jag kan liksom... Vad dåligt det går. Varför går det så dåligt? Sådär, alltså... Ja, det här blir ju inte så mysigt. Men, alltså, det kanske inte är så mysigt i rymden. Har du tänkt på det, va? Va? Okej, jag får ju flytta på den här. Om jag ska kunna bygga saker här under. Det här blir ju knepigt då. Men vi sätter så här. Undrar om man kan få ha en säng så där också. Alltså tänk på att det här är rymden. Och då så får man liksom vara lite sparsam med utrymmet. Om man säger, varför kan jag inte? Undrar om de kommer in här. Det kanske blir lite trångt och så. Men så är det liksom. Så där, så kan vi ha någon form av... Äsch, jag får ju gå till rätt kategori här. Så,
Nu ska vi se, vilken ser rymdigast ut? Det här är bra. Jag vet, man kan inte använda den här som garderob. Men vi kan ju alltid låtsas. Vit var bra. Så. Så kan vi ställa den där. Nej. Så gör vi inte alls det. Utan vi tar en riktig garderob. Det gör vi. För de behöver ha en riktig garderob. Den här ser lite rymdig ut. Eller hur? Ja, för den är så här vit. Då är det rymdigt. Men den får inte plats. Nej. Undrar om jag kan göra den här högre. Ja, men klart jag kan. Det är klart det går. Göra den högre. Varför inte? Oj. Då kan den stå här så här jättefint. De får väl ställa någon skit runt här. Den här tomten kommer ju bli helt ospelbar. Jaha, och då kan jag ju sänka min sen. Ja. För att, hur ska du komma... Oj då. Hur ska du komma åt dina simmar här inne? Det var ingen som tänkte på. Jag vet inte. Om man gör så här, man bara trycker ner väggarna. Då kommer man åt att spela. Det är fantastiskt. Och allting ska vara så här glasdörrar. Undra förresten om man inte skulle ta och ha väldigt mycket... Det är klart man vill ha fönster. Alltså om man är ute i rymden. Vi får göra så här bara för att jag ska se någonting. Det blir mörkt. Okej, stora fönster hörni. Stora fönster. Alltså i och för sig, om man var i rymden och hade en rymdbas, då skulle nog jag i alla fall kan inte korsa väggar. Men det var ju himla tråkigt, hörru. Jag skulle i alla fall kanske eventuellt inte ha så stora fönster. För att, tänk dig att det kommer så här rymdsten. Men hallå, hade inte jag gjort en annan... Ett annat golv där som var liksom så här. Jo, tänk att det kommer en rymdsten fablandes. På ett otrevligt sätt. Och då, om man har glas överallt, då kan det ju gå sönder. Alltså man vill ju ha tåliga väggar för att annars sugs alla människorna ut. Oj, det ska vara den här väggen. Och alla dör. Och det här scenariot att alla dör, det är ju inte så som man vill ha. Okay. Varför? Och då måste jag typ sätta ett rum där uppe för att få sätta den här fris. Alltså, det är därför man tar ett staket istället, för man orkar inte hålla på. Oj, jag hatar den där. Så här. Bort med den där. Så här vet jag. Sådär. Så här. Vi kör dem där istället. Ja, den där får vara där. Så. Eller kan jag sätta... Jaha, om man sätter ett staket där uppe, då kan man helt plötsligt sätta ut den här frisen. Eller ja, vad kallar de det här? Den infällda utomhuslisten. Okay. Så det är ju bra att veta, men här har vi inte hittat något bra fönster att sätta dit. Det här blir bra. Med ett hål rakt i väggen. Men sånt där kanske. Varför inte? Och varför kan jag inte sätta det här mitt emellan? Nej, för det går inte. För det är typ någon som är dum. Hallå? Kan inte korsa väggar? Nej, det var ju tråkigt då. Ja. Det får väl vara så där. Helt enkelt. Men vi kan ju sätta ett fönster inuti. Kolla här. Nej, det kunde vi inte heller. Men det kunde ha gått. Okej. Okay. Men nu är det så här. Så, där kan man sova. Och här är själva, här kommer man precis in. Så, vad sjutton har man här? Typ underhållning och tv kanske. Och sådär. Så då är det ju typ vardagsrum. Oj, vad jag fick ont i halsen. Sitter jag och tittar utanför min ruta som jag har gjort. Det är inte bra. Vad är det här? Har jag fått en ny? Ja, just det. För jag köpte ju Sims... My first pet stuff. Och då fick jag ju det här knasiga bordet. Och det vill man säkert ha med sig när man åker till rymden. Eller hur? Tror ni inte? Att ett bord som med fiskar i. Fiskarna ska åka till rymden. Det är normalt. Och en sån här stol. Nej. Den passar inte här.
Nu ska vi se vilken. Jag tror att det blir den här. Eller den där kanske. Alltså det här är ju inte klokt. Men sådär. Har du ätit färdigt nu? Ja, nu har barnet ätit färdigt, förstår ni. Det är viktigt att veta. För att då vill hon minsann spela Jenga. Och det ska vi göra. Jag ska bara sätta dit en TV här. Nej men alltså, kolla, en stor ska vi ha. Fel håll. Hallå, du har åt fel håll TV. Men, ja, okej. Så, det här ser bra ut. Så, där kan de ha det mysigt. Åh, vad mysigt. Jag tror jag får bygga golv här. Hur ska jag kunna göra det? Ja, det får bli senare bekymmer, för nu ska jag gå och spela spel. Så antingen så slutar vi den här videon här och så laddar jag bara upp den och så fick ni liksom ett uppslag på vad man kan göra. För att det här blir kul att bygga. Så resten av videon kanske blir speedbuild. Jag vet inte. Jag ska gå härifrån nu och komma tillbaka senare. Så får vi se vad jag gör av det här materialet. Jag vet inte om jag ska säga hej då nu ju. Ja, men hej då!
Ja, nu är det färdigt. Så nu är allt vi behöver göra är att speltesta det här. Och då måste vi ha en liten familj. Eller familj, ett litet hushåll som ska bo på den här planeten här i mitten. Är det här man gör? Jag brukar aldrig skapa en ny familj nästan. Jag använder ju bara, oh, hon var ju cool. Ja, men alltså det här är inte en skapa Sims videos. Så vi lägger till en ny sim. Undrar om det finns några som helst kläder i den här speluppdateringen. Jag tror inte det. Fast det är gult här. Det är gult. Ja just det, för att jag har köpt ett pack. Hallå, Johanna, kom ihåg det. Ja, hon kan ju... Nej! De ska inte, hon ska inte se ut så. Jaha, det är nerskrollat, det är därför. Ta på dig rymdbyxorna, fläcka lilla. Så där ja, det här är rymdbyxor. Finns det förresten en astronautdräkt? För att den måste de göra på sig. Den kanske man inte får om man inte är astronaut. Ja, det är ju tråkigt. Och då kan de inte gå ut. Men vänta lite. Det här är ju bra. Det här är en så här magisk dräkt, förstår ni. Och när man har den på sig... inte vet jag. It's very nice. Det är väldigt futuristiskt i alla fall. Så där, och så ska vi ha en till sim. Ja. Så här. Oh, kolla, vi har fått de här kategorierna redan. Oh, vad bra. Men det jag vill veta det är om det finns någon hatt här för allmänna rymdhjältar. Nej. Ja, men det här får liksom duga då. För det, man ser det här. Man kan ju andas i rymden med den här, eller hur? Det är ju uppenbart. De får ju ha på sig sånt här. Det här är, hej, jag heter. Du heter så mycket som Eva. Sundin, men varför, vadå Sundin? Inte Sundin, hallå. Johansson, Eva Johansson, hallå. Hon är inte släkt med Annika, så därför heter hon inte Sundin. Sudisum. Däremot så... Nej! Ja. Jag vill ju ha en rymdhjälm. Finns det ingen rymdhjälm för fläckar eller? Nähä. Jag tänkte att det skulle finnas en motsvarande som det fanns för herrarna. Men det gjorde det visst inte. Ja, men då får hon se ut sådär. Så det är så. Och en cowboyhatt, det förstår ju vem som helst. Det kan man gå ut i rymden i. Men hon får... Jag gillar den där outfiten. Men hon får... Hon får minsann ha rymdkläder hon på sig också. Vi ska ha tre stycken för jag gjorde tre sängar. Det är mycket viktigt. Men herregud. Får jag, ser jag tjock ut i den här? Ja, det gör du. Hej, jag heter... Hon heter Karin Engström. Och han heter... Marcus Eriksson. Så det sa. Han är en glad snubbe. Han, nej. Han gillar att läsa böcker, tror jag. Nej, han är barnslig, minns han. Och han är lite pjoskig. Så det är så. Han gillar, han vill, minns han, kunskap. Vad finns det? Han vill, oj, oj, oj. Han vill vara ett datorgeni. Så. Nu är det så här att jag byggde ingen dator. Alltså sitter jag och tittar. Men den här Eva Johansson då. Hon gillar djur. Oj, vad är det här för någonting? Djurens vän. Den här simmen vill bli vän med djuren. Men de enda djur som finns på rymdstationen är hamstrarna. Ja, du var klar med din ambition. Så, hon är knasig i boll. Och hon är aktiv. Men varför trycker jag? Man behöver inte trycka där. Och hon är minsann elak. Så det är så. Jag har lite för roligt med det här. Jag skulle inte hålla på med det här. Men ja, vad ska man säga? Den här tjejen, hon gillar att göra drinkar till sina kompisar. Och hon är självsäker. Geni och ond.
Because. Why not? Har jag gjort allting man behöver göra nu? Jajamän. Titta här vad fina de är. Men hon har ingen rymdkläder på sig. Det har hon visst det. You have the rymdkläd. Så nu kör vi. Så där ja. Vilka kompisar. Vilket gäng. De kör vi ut i öknen och så får de låtsas att de bor på en rymd... vad heter det? Det är inte rymdstation. Varför kan de inte... Du har inte råd med den här tomten. Nej. Free real estate on. Jag har råd med den här tomten. Så. Möblerat. Nej, vi tar möblerat. Ja, vi lär ju ta möblerat. För jag har inte sparat den här tomten än, så det vore ju lite synd om jag pajade den nu. Men jag sparade ju för sig innan. Nu ska jag skicka upp den här på galleriet, hallå. Öppna galleriet. Nej, det ska jag inte alls göra. Sluta nu. Gå in här. Så ska vi ta och spara ner tomten. Spara tomt. Desert bloom liksom. Så, det finns... Alltså det här. Är det här... Ska jag skriva här att det finns 3 bäddar? För det tänker jag göra. Eller ska jag egentligen bara skriva 1 sovrum? För det fattar inte jag. Men det finns i alla fall bara 1 toalett. Det vet vi. Så laddar vi upp det här på galleriet. Men det heter inte Desert Bloom. Utan det heter Desert Space. Space Living. In the desert. Or is it space? Frågetecken. Sådär. Nu sparas det, nu är det kört. Nu vet alla min idé här. Jag är så originell, eller hur? Det är ju ingen som skulle kunna komma på det här innan. Men jag har inte sett det innan. Så att, jag tycker att jag är fruktansvärt påhittig. Vilken tid det tar. Aj, mina ögon. Kan man stirra så hårt att ögonen ploppar ut ur skallen? Nej. Eller? Det är nu mitt spel kraschar säkert. Jag har då inget custom content eller någonting indraget. Jag bytte namn på min mods folder så jag har ingenting. Så om det kraschar nu, då är det helt och hållet EA:s fel. Damn it EA, don't crash my game, okej? Den kraschade. Men seriöst. Ja, jag får försöka fixa det här, ja. Now, here we have our specimens. Våra stackars försökspersoner som vi har... ja, hur vi nu fick tag på dem. Nu blir det mycket spännande att se om de kan gå igenom den här väggen här. Eller den här biodomen. Och om man kan... För jag kan inte trycka här nu. Så det är mycket fascinerande. Men jag kan ju ta ner alla väggarna så här. Så kan han ju gå och prata med den här bulbulusen. Hitta på smeknamn på den. Vad heter den någonting? Ska vi se. Åh, kolla! Hon går ju in! Det fungerar ju jättebra! Alltså, har jag suttit hela videon och bara... så här utanför bild, eller? Ja, om jag har det, då är det så då. Ja, jag tänkte att den här, den har de ju naturligtvis hittat ute i öknen, eller i rymden menar jag, eller om den är genetiskt framtagen och så här. Nu ska vi se vad som händer om man försöker ta kort. Det går ju jättebra. Fantastiskt fint. Så nu ska vi ta lite fina bilder på det här. Så att jag antar, oj, han har redan gått hela vägen in hit. Så jag antar att jag har skapat en fantastisk tomt som går att spela på. Vad gör du? So this is very nice. Kolla här min rymdstation. Nu orkar inte jag vänta tills det blir natt. Men vi måste ju vänta tills det blir natt. Så snabbspola väldigt snabbt. Okej. Okay. Jag tycker det vore trevligt om man kunde snabbspola snabbare. Jag vill snabbspola snabbare. Okej. Okay. Meddelandeloggen är minsann full. Du kan se dina skärmskott.
Min son, det är fantastiskt bra. Låt mig vara still. Så, de här blommorna, jag tänkte så här, har inte de några skälkar? De kanske bara inte syns i byggläget. Nej, de har inga skälkar. Nej, nej. Titta, nu blir det natt och då kommer det bli fina screenshots. Det var allt jag väntade på. Så här, kolla vilken fin ett rymdhabitat med biodomes och grejer som jag har byggt på den här främmande planeten. Så det var allt jag skulle göra. Och om ni har andra coola idéer om vad man ska göra med de här nya taken som vi har, så får ni jättegärna skriva i kommentarerna eller länka till era egna videor. Kan man göra det? Det vore ju ballt. Förr i världen så kunde man ju göra så här videosvar till folk. Det var trevligt. Oh, look at this. It's so nice. Synd att det är en väg där, men det är liksom en rymdväg. Förstår ni? Så att ni vet. This is so fantastic. Ja, men det var allt jag skulle göra och tills nästa gång vi ses, så får ni ha det så fantastiskt bra. Hejdå!